Här står vi utanför Dagnis café i Uddevalla. Just det, det varvet ligger precis här bakom. Här har ni berget och där är själva Dagnis då. Och där inne sägs det att de har supergoda mackor och jättegott kaffe. Det ryktas också om att man är med om en riktig tidsresa om man ger sig in i den här byggnaden. Och för att komma i stämning så tänkte vi att vi slår på ett gammeldags filter. Oh, så det känns lite rätt. Häng! Det här är alltså Dagnis Café i Uddevalla. Ett gammalt 50-talscafé uppbyggt från, som att det ska se ut som att det är från 58. Ja, hit kommer man mest för att träffa vänner som har intresset i musiken, bilarna. Så man träffas här och trivs och fikar, käkar våra berömda räkmackor. Vad är det bästa med räkmackorna? Vad är det som gör att de är så speciella här då? De är färska och de är billiga. Har du också en raggarbil? Nej, inte just nu tyvärr. Vad är det för bil man ska ha om man får vara med i klubben här? För att få vara med i klubben så kan man ha precis vad som helst. Jaha, ja. Då kan vi... Vart skriver man upp sig? Jag vet inte vad jag berättar det för dig, men det här är ett härligt inslag. Jag var raggare när jag var liten, men jag fick inga polisonger såklart. Så då klippte jag ut från så här pälsmössor och så satt jag så. Härligt. Och byggde en lådbil som såg ut som en... Ja, det finns en bild här. Hade jag fått vara med i klubben om jag hade glidit in med den här och mina politonger? Självklart! Absolut! Vi gynnar alla ungdomar! Innan vi lämnar det här underbara stället så vill vi veta bara, om man vill bli en del av den här kulturen, finns det liksom tre grundgrejer? Ja, det finns tre grundgrejer. Det är musiken, stilen, bilarna. Det är bara det du ska tycka om. Musiken, bilarna och stilen. Ska vi köpa en rackmacka? Ja. Så ja. Oj, oj, oj. Nu är det alltså dags för den berömda räkmackan. Ja, den var färsk, billig och god. Och god. Här är ju livet. Oavsett om man är sugen på räkmacka eller tittar på bilar eller har det trevligt, så är Dagnis det perfekta valet. Skål för en sommar i 50-talets anda i Uddevalla, som är världens bästa sommarstad i hjärtat av Bohuslän. Gå!